Nu är vi på Björkliden på Haglöfs Arctic Weekend. Och ja, vi har samlat folk som gillar vinteraktiviteter i allmänhet och kanske skidåkning i synnerhet. För en härlig helg tillsammans. Göra lite olika saker, mycket skidåkning, en hel del toppturer, men också lite igobygge, snöskovandringar och mycket föreläsningar och inspiration. Nu är vi på väg ut på äventyr. Vi ska bygga snöbivack, snöka ute på fjället. Den här drivan är ju riktigt bra för att bygga snöka. Trots att det är oerhört lite snö på fjället så transporteras den ju. Och här är det ju ett stup sommartid och då har snön lagt sig ut. Så jag var på här och kollade tidigare idag och insåg att det var minst 2 meter djupt och en bra bit in också. Så att det här funkar. Det är ganska byvind, men vi har ett gäng på 5 tappra som lär sig att göra även en sån här vind till sin vän. Det går ganska bra tycker jag. Lite vänster. Vi har lyckats hitta riktigt bra snö. Till slut så har vi åkt puder 2 dagar i rad. Vi ska åka ner här tänkte jag. Jag kanske åker ut dit och hoppar den där ner. Jag tänkte gå lite tur. Ska vi hitta någon fin snö. Och några fina backar att gå upp för på. Linan upp till mot 13:13. Vädret är så där. Ja, det är Arctic Weekend, men det är ju själv för namnet alltså. Bra snö. Storm. Intressant. Tjena grabbar! Tjena! Hur går det här då? Ja, men den har ju snöat igen! Vad har snöat igen? Hela grottan, så vi hittar ju inte hem! Alltså, mer behövs inte för att få tag i stillheten, egentligen. Någon timmes arbete, så kan man gå in i någonting som kan betecknas som ens livsrum. Häftigt. Ja, det är häftigt. Ja. Morgonen har varit natten har varit fantastiskt fin.
Det såg ut som stockar, men det verkar ha snöat en hel del natt. Okay. Det finns ju tydligt på den här drivan. Nu har vi växt som bara den. Men det är ju fördelen med att bo i snö. Man har ju egentligen ingen direkt upplevelse av vad det sen är utanför, utan man sover lugnt och skönt.